här syntesrapporten har visat att till att börja med, det här är ett område som är ganska dåligt känt. Hur fyrfota djur påverkas av vindkraft. Det som de kanske framförallt påverkas av är vägnätet fram till vindkraftverken. På vilket sätt påverkas djuren av vägnätet? Ja, det är ju det som händer längs vägarna framförallt. Trafik, olika typer av mänsklig närvaro. Det vi anser att man först bör göra det är att ta reda på hur ser det här ut egentligen. Har vi några negativa effekter? Vårt uppdrag har ju då varit att titta på både tama djur och vilda djur. Där vi misstänker de tydligaste effekterna är kanske på, är det framförallt på vilda djur och på ren. Och då är det framförallt de större arterna som stora rovdjur och större klövdjur som älg och kronhjort till exempel. Som är arter som kan påverkas av mänsklig närvaro på olika sätt. Påverkas av jakt och påverkas av trafik och egentligen bara av att folk är ute och går i naturen. Djur som kanske tenderar att dra sig ifrån oss. För arter som varg och björn till exempel så ser man ofta ett mönster att de finns i större utsträckning längre ifrån människan. Eftersom vi tenderar att bygga vindkraftverk längre bort ifrån människan för att få dem ifrån vår direkta närhet så finns risken att vi då egentligen bebygger de områden som är av betydelse för de här arterna. Det vi vill göra med den här rapporten nu, det är ju egentligen bara att lyfta det här som ett möjligt problem eftersom ja, vi kan misstänka att det är det, men vi behöver använda de närmaste årens utbyggnad anser vi för att stärka det här kunskapsläget. Se, har vi några negativa effekter och i sådana fall vad kan vi göra åt det? Den forskning som jag har gjort på ren, den visar att i de här områdena där vi har studerat renens sommarbetesområde, kalvning och försommarland, så har renarna dragit sig bort från området och utnyttjar området mindre än vad de har gjort innan byggnation. Vi har studerat före och under konstruktionsfasen. Det vi ser också att de har undvikit de nya vägarna in i området, de renar som fortfarande använder området då. Och även kraftledningsgator. Tänker man att djuren ska kunna komma tillbaka dit sen? Ja, det här vill vi fortsätta att studera och se vad som händer under driftsfas. Nu har vi studerat när det har varit byggnation i området. Jag tror det gäller att planera väldigt noggrant var någonstans man placerar vindkraftverken i utgångsläget. Så att man försöker placera dem i så lite känsliga områden som möjligt. Kalvningsområden är ju inte bra. För det är ju under en period när renarna är extra känsliga för störningar och mänsklig aktivitet. Här har vi studerat ganska små utbyggnader. Det är 8 + 10 verk på två berg. Och ser vi negativa effekter redan här vid små utbyggnader så kan vi förvänta oss att det blir större effekter när det är större utbyggnader. Ja, om man har ett område där man redan har byggt och man ser att renarna eller viltet slutar använda området eller i mindre utsträckning, då är det så att de har ju börjat använda andra områden och börjar man då bygga där, då får man ju ytterligare en negativ effekt på de djuren. Så att det är ju, där måste man ta med det i planeringen. Om det redan finns utbyggnad i ett område så är det inte bra att bygga ytterligare verk i närheten.